Ja, vi har pratat om hur det är när man förlorar sin livskamrat. Hur går man sen vidare i livet? Jan Backström och Kent Finell, känd radioröst, kanske allra mest känd för att han ledde under många år Svensktoppen. De levde tillsammans i 37 år och sen drabbades Kent Finell plötsligt av en hjärtinfarkt. Helt oväntat också gick han bort. Och kvar är nu Jan Backström. Det är bara 1,5 år sedan. Ja. Mm. För det här var helt oväntat. Ja, det var ju mitt uppe i livet kändes det som. Ja. Och vi hade planerat att vi skulle åka ner till Mallorca. Allting var packat och klart. Vi skulle köpa ett torp som jag skulle ringa om dagen därpå. Och vi hade beställt en kryssning som vi skulle göra i Asien. Vi kryssade ju väldigt mycket. Mm. Ni levde verkligen livets glada dagar, ja. Låter det så. Ja, och den förmånen hade vi nästan 10 år. Mm. Att vi var lediga båda två och kunde styra vårt liv. Mm. Hur var er relation? 37 år är en lång relation. Ja, klart. Det är som alla andra relationer. Det är ju upp och ner. Mm. Och man fastnar väl inte i någon sån här... Vad ska jag säga? Det är inte bara rosor och det är inte bara ris heller. Då är det ju inget riktigt förhållande, tycker jag. Men vi levde intensivt och vi hade väldigt mycket kul. Ja. Och vi var väldigt och stort intresserade resa. Umgänge. Ni var enormt. Ofta ute på premiärer, ja. Som man bilder på. Vi har en sån bild, ja, här. Kul. Där ni står, ja, på en premiär, beredda att gå på röda mattan. Där ser man er. Ja. Så här såg man er ofta. Ja, det var ni väldigt det var ofta. Kul. Ja. Det här var något som ni delade och tyckte var roligt. Ja, och vi hade själva mycket middagar och fester. Och... Mm. Men du, den här, det var en söndag. Det var en söndag, ja. Och ni stod i begrepp verkligen att planera framtiden med, ja, ja, torpet och resan och alltihopa. Och då började han känna sig febrig. På morgonen han vaknade, jag var så här frysen, febrig och allting. Så vi var ute på Värmdö för att vi hade varit på ett kalas, mm, som vanligt på kvällen. Och då beslöt vi oss att vi skulle åka hem direkt efter frukosten. Och då blev han bara sämre och sämre. Så att han kröp ner där och jag gick ner och köpte en febertermometer. Mm. Och vi konstaterade att han ville att jag skulle ringa efter en läkare. Men jag sa att det är bättre att åka in på sjukhuset. Då kan jag inte göra så mycket om hon kommer hit och glor på dig. Mm. Så att... vi åkte in till sjukhuset. Och då hade han haft hjärtproblem i många år. Ja, ja, ja. Han hade haft sån här hjärtflimmer. Mm. Och åt medicin för det. Ja, ja. Han åt ju Varan. Och... Blodförtunnande. Ja, blodförtunnande. Ja. Och så kommer han in och du är där. Jag är där hela dagen då på söndagen. Mm. Och vi skulle haft middag på kvällen så jag var ju tvungen att ringa och boka av det där. Mm. Och ja, han var väl... De fick lite ordning på den där grejerna så att han åkte in på en liten sal där. Men det de var rädda för var att han hade någon smitta med sig från utlandet. Mm. Eftersom vi reste så mycket. Så han var lite isolerad. Och det visade sig så småningom att det var inte det. Mm. Och han blev bättre och bättre. Jag var där hela måndagen, jag var där hela tisdagen. På tisdagen då bestämde vi att vi åker till Mallorca i alla fall. Han kan lika bra vila upp sig där. Biljetten är klara, det är packat, de få prylar vi skulle ha med oss. Och jag åkte hem då och skulle betala in den här kryssningen. Och så ringa till honom igen och säga att det krånglar lite där. Jag ringer imorgon till företaget. Mm. Och så gick det 1,5 timme så ringde man från sjukhuset. Och sa att du bör nog komma hit. Vilket jag naturligtvis väldigt snabbt gjorde. Det märkliga var att död har liksom inte varit min tanke någonsin att han skulle kunna dö även om han hade haft det här hjärtproblemet. För vi levde ju helt normalt för det. Så den första frågan var, men han är väl inte död i alla fall? Ja, ni får prata med en läkare. Då blir man ju väldigt ställd och rädd. Och då kom den här läkaren och sa, ja, tyvärr, vi klarade inte av det här. Han fick en intensiv hjärtinfarkt. Mm. Och man tror inte att det är sant. Liksom hela världen bara stannar. Mm. Mitt i livet, liksom, känns det som. Och så chockartat. När man, ja, det var helt grymt oförberedd. Chockart. Mm. Ja, det. Hur blev livet efteråt sen när du ska försöka hantera det här? För att först måste man ju förstå att den här personen inte längre... Ja, det finns är ju det? Svårt att förstå fortfarande, tycker jag, vissa dagar. Det är 1,5 år sedan. Ja. Mm.
Men det är klart att det har lugnat ner sig, för att från början då var det någon som sa, jag hörde Egil sa också förut, att det här får man leva med hela livet. Nu börjar jag ju förstå hur folk menade, för jag tänkte, herregud, ska leva i sånt här tillstånd resten av livet? Det kan ju inte vara möjligt. För man var helt paralyserad, man ville inte gå upp ur sängen, man ville inte göra någonting. Nu har jag förmånen att ha så otroligt mycket vänner. Men det, i början där hjälpte inte det? Du ville inte träffa? Du isolerade dig? Nej, jag försökte ju träffa dem. Men vissa dagar ville jag överhuvudtaget inte, som jag säger, gå upp ur sängen. Det fanns liksom ingenting som var värt någonting. Och sen vet jag att du har sagt att du dukade fram frukosten utan att tänka på det för två. Ja, som du alltid hade gjort. Ja. Som om man fanns där. Ja. Mm. Din berättelse finns i den här boken, När livet måste gå vidare. Och den är skriven av Ken Olofsson. Och den här boken innehåller ju också många berättelser hur olika man hanterar det här. Alla kanske inte har det här nätverket som ni två ändå hade. Nej. Har det hjälpt dig, eller blev det lite grann som Egil beskrev här? En del säger att omgivningen tröttnar lite grann. Man kanske har behov av att prata väldigt mycket om det här. Det är klart att det finns väl, i mitt fall måste jag säga, väldigt, väldigt få. De flesta av våra vänner har fortfarande ställer upp, ringer, bryr sig. Mm. Både här och på Mallorca. Mm. Så att jag är nog väldigt, väldigt privilegierad just med den biten. Och de lyssnar och de pratar ju om Kent. De fyra hårna där. Ja. Tyst, håll ut, håll om. Ja. För det är inte så lätt alltid. Nej, det är inte det. Nej. Men sen har du behov av att prata mycket? Ja, ibland. Det beror på, alltså, vissa dagar är det tyngre än andra dagar. Mm. Men just de här tunga dagarna, då kan jag bli så här att nej, idag vill jag inte träffa någon. Ikväll vill jag hemma. Eller bara gå ut ensam på stan. Vad gör du då? Ja, ta lång promenad. Jag går ut i graven och tänker på honom. Tänker på Kent. Mm. Och då kan det bli väldigt tungt. Mm. Finns han där hela tiden? Absolut hela tiden. Mm. Du har lite grann har du tappat lusten med kryssningar och sånt som du tyckte var så kul. Ja, det finns inte aktuellt överhuvudtaget. Finns det andra saker som du fortsätter att göra ändå? Du nämnde Mallorca. Ja, Mallorca är ju på så mycket jag kan. Mm. För där var ni mycket. Ja, där trivs jag väldigt bra också. Där har jag lite att pyssla med. I Stockholm är det bara fäste, så att säga. Nej, men i och med att jag inte arbetar längre så har man inte så mycket mer att... Kan du få ut något av att gå ut fortfarande på fester och sånt där? Ja, men det är ett sätt att skingra tankar och just vara bland vänner. Mm. Så att för hur mig ser är det du idag? Det är 1,5 år sedan. Ja. Hur ser du på sorgen idag? Du har förstått att det kanske är någonting man har med sig i livet. Absolut. Men ser den annorlunda ut, sorgen idag? Först var det ju rena chocken. Jag klarar den bättre och bättre. Mm. Men sen kommer de här dagarna när man tycker att nej, nu är det inte kul längre. Mm. Vad gör du då när du har gått den här promenaden och gått till graven? Ja, oftast går man ju hem då. Så fortsätter livet? Ja. Då kommer man in i något ljusare? Ja, jag försöker. Jag tänder lite ljus och småningom sätter på tvn. Man kanske måste ha de där stunderna också, som en del av sitt liv. Ja, att vara helt ensam. Mm. Du, bakom oss sitter Egil. Vi ska gå tillbaka till Egil så ska vi se vad han säger när han har lyssnat på din berättelse. Ja. Ja, Egil, varsågod, Jan, och sitt här. Det här är en berättelse, Egil, om att det händer så fullständigt sådär plötsligt. Mm-hmm. Som en chock som man måste hantera i första hand. Det var fantastiskt att lyssna, för tiden stannade, tycker jag också, här i studion när du berättade vad den här känslan som fanns. Allting bara stannar upp. Men jag tänker utifrån det du berättar, det är ju naturligtvis en väldig fördel om man har människor runt omkring sig. Många har ju inte det kontaktnätet och har inte den möjligheten. Och det är ju svårt att hantera själv. Det är ju bra. Jag tror man måste ha både det du berättar, man måste ha någon att dela med, men man måste också ha sin egen tid lite för att
reflektera och hitta liksom det. Vad händer om man bara fortsätter och lägger locket på? Då kanske det kommer i kappen på något sätt. Det kan ju komma på olika sätt. Många vill ju gärna, och det tror jag hjälper delvis att ha, som du säger, när du är på Mallorca, man har någonting att göra och syssla med och så där. Men naturligtvis hade man bara upptaget, man höll sig bara ifrån, man gjorde någonting helt annat för att inte få en chans att tänka, så kan det ju komma mycket senare, kanske uttrycka någonting annat senare i livet. Om man mår dåligt på något annat sätt. Ja, det måste ju komma ut på något sätt. Mm. Ja. Mm. Och då är det ju bättre ju fortare du gör. Det här som du beskriver, att du har vänner som har gjort det här som vi pratade om, hållit ut. Har de hållit tyst också? Ja, det får jag. Låtit dig bara prata. Ja, det får jag lov att säga. Känner du, för en del kanske kan känna, nu ältar jag det här igen, jag orkar inte prata mer om det. Men den känslan har jag aldrig haft. Nej, du blir mottagen liksom. Ja. Jag pratar om honom. För du sa att du har också kommit hit för att du vill hålla Kent vid liv. Absolut. Hur tänkte du då? Nej, men jag vill inte att han ska falla i glömska. För unga människor kanske inte ens kommer ihåg Svensktoppen och Kent Finell. Mm. Och ibland tänker jag så här, varför gör man inte ett sånt här program som man har på tv? Minnenas television kan man göra Minnenas radio. Ja. För det finns ju väldigt många av de här gamla radiorösterna som är både roliga och intressanta att kanske höra något program. Varför är det viktigt då att andra också ska minnas honom? Hur tänker du? Jag tyckte det var en duktig person. Du håller honom levande genom att... Ja. För det där är ju många som inte förstår, tycker jag, i omgivningen. Att man kan prata om ganska vardagliga saker. Man är så rädda för att göra den här personen som har förlorat någon ledsen. Ja, ledsen, eller att det blir inte bra om man pratar om det och så. Om vi skulle kunna göra det lite mer naturligt, för naturligtvis alla vet att de kommer dö. Men om vi kunde göra lite mer naturligt och att man till och med vågade skoja ibland om saker och ting och sådär, utan att vara så, vad ska vi säga, rätt eller så, göra på rätt sätt hela tiden, så tror jag det skulle bli mycket, mycket lättare. Sen tror jag det du säger är jätteviktigt, det här att varför håller man kvar någon så här? Det har ju att vi har ju ett behov att se hur saker och ting hänger ihop. Så om vi inte kan vår historia, eller om vi inte kan historia överhuvudtaget, så blir det ju ingenting. Då är vi ju en isolerad enhet, så vi behöver ju den här kopplingen bakåt. Har du märkt att folk i början kanske mest inte ville prata om Kent för att du skulle bli ledsen? Väldigt få. Men de som gjorde det väldigt markant. Mm. Som jag läste om någon annan i boken här, att folk gick över gatan. Mm. Och det har jag upplevt vid några tillfällen. Och de personerna har förvånat mig otroligt, för det är personer som jag aldrig hade förväntat mig var så fega, så att säga, så att man inte... För jag vet, alla upplever väl att vi säger fel när vi ska bemöta en som har drabbats av sjukdom eller död eller någonting. Men man kan aldrig säga fel, tycker jag. Nej. Det är bättre om man säger någonting än ingenting alls. Och nu så här långt efteråt, 1,5 år, för dig är det inte lång tid, men för omgivningen kan det ju vara att man ändå håller honom vid liv genom att prata om ganska... Ja, både roliga och vardagliga saker. Ja, absolut. Och humor är ju jätteviktig. Mm. Det var ju när han levde, så varför skulle det inte vara fortfarande? Det finns ju också en föreställning om att nu ska man inte prata om det här överhuvudtaget, bara gå vidare. Titeln på boken är ju också När livet måste gå vidare. Och så använder vi ord här, gå bort. Jag vet att det är någon person som har suttit där och berättat att hon var liten och pappa gick bort. Hon bara satt och väntade, när kommer han tillbaka? Att man gör omskrivningar kring döden. Som också får hålla borta den. Men som sagt, jag tror det är som du berättar, det är ju så oerhört viktigt liksom att man vågar prata om det. För man måste också tänka att i din situation... Så även om du har gjort massor med saker i livet och gjort tillsammans, så blir det en ny situation. Vill säga, om du åker någonstans, så blir det ju som första gången att åka själv. Ja. Och det är ju att vi måste ju våga göra saker igen. Liksom. Vi måste våga resa igen. Vi måste men vi måste också vara medvetna att det blir helt andra upplevelser. Mm. Det blir på ett helt nytt sätt. Ja. Men jag tror att det måste gå en tid innan man ger sig in, för annars kan det bli helt fel om man är för snabb och rusar in i
eller reser bort långt bort och så, då blir det ju så väldigt ensamt. Mm. Mm. Hur lång tid tog det innan du reste till Mallorca där ni var mycket? Att jag var ganska snabb att åka dit och då var det många vänner som sa vi kommer och hämtar på flygplatsen och hjälper på alla sätt. Och då tackade jag nej, jag vill komma in i lägenheten ensam. Mm. För jag visste inte hur jag skulle reagera. Och är jag ensam då kan jag få reagera som jag vill. Mm. Då behöver jag inte spela upp en fasad utan då... Så, vilket lätt man kan göra ibland för att visa sin styrka. Sen tror jag att när man förstår att personen finns med ändå. Det ser man ju inte direkt för då finns den ju inte. Men när man förstår att den finns liksom som en representation på något sätt inom en. Då kan man ju så småningom åka var som helst. Ja. För då spelar det ju ingen roll om det är Mallorca, Kanarierna eller vad man åker. Men du har också kvar mycket av hans grejer. Jag har inte flyttat en pryl. Nej. Jag kan inte, jag är där och försöker ta ut lite saker ibland. Mm. Men det är jättesvårt. Mm. Så att, varför försöker du ta ut dem? Måste du det? Nej, men jag måste ju känna efter. Ja. Klarar jag av det här? Om jag tar bara en sak i taget så kanske... Vad säger du om det, Egil? Att man kan gå vidare och ändå leva kvar? Ja. Parallellt? Ja, och det jag tror när man är klar med det här, när det har gått över att personen ändå finns fast den inte finns. Ja. Då tror jag också att det blir lättare att rensa om det nu handlar om det, att plocka bort och sådär. Många använder ju det här också som en del i sitt sorgarbete, att plocka kläder och skicka iväg dem och sådär. Så det är också ett sätt att naturligtvis bearbeta, att göra de här. Men det kanske är det som är en bra känsla att känna, att man på något sätt, ni var ju så... tajta ihop efter så många år tillsammans. Och att de sista åren var vi ju som ett gammalt pensionärspar. Ja, ni åkte över. Vi gick och handlade tillsammans. Ja. Men att han finns i dig, som absolut. En del av dig. Och det är kanske det man måste känna, att nu är det verkligen så. Mm. Och då blir ju rädslan mindre, tycker jag. Bra, viktiga ord. Ja. Och många andra berättelser i När livet måste gå vidare. Ja, det är en väldigt bra bok, tycker jag. Ken Olofssons bok. Man ser att sorgen har verkligen många ansikten. Ja. Tack båda två för att ni kom hit.